Ja, Det finns ju små spår av eh, brun utan sol. på oss idag. Ja, det gör det. Ja. Alltså, Så här års så vill man ju bara vara så där, härligt solkyst och underbar. Och så är man blå, röd, vit, blek... Grön. Gråt. grön. grön. Ja, ja. Eh, det här har du koll på, Annika Forsken. Jag kan tänka mig att Du får en del frågor om det på din blogg. på hudspecialisten. Det här med ja. brun utan sol... Hur ska man tänka? Ja, Det är mycket frågor och funderingar kring det. och Många tror att det är farligt. Eh, vet ni vad förresten? Det är brunt och sol som görs Hur menar du då? Ja, gör oss bruna. Vad det jag för ämne jag... Ja, vad är för Aha, det är för ämne i? Det är... Det vet jag faktiskt. Det är... Nej men gud! Du får jag inte säga! <skratt> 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 jag vet vad det är. Det är ja. inte protein, utan det är kolhydrater. Ja, på sätt och vis. Det är ett helt naturligt ämne. Ja. Vegetabiliskt glycerin, som man får från sockerbetor. Mm. Och det reagerar med proteinet, så du hade lite rätt också, mm. på vår hud. Och då blir det den här solbruna tonen. Frågan är, Man skulle vilja att den stannade där för alltid, men det gör den ju, tyvärr inte. Men du, om man säger så här: Sola vet vi, det är inte så här jättebra för vår hud eh, och för vår hy. Om man tycker att det är ett bra alternativ, eh, hur ska man tänka? då? För Jag minns ju när man var liten och ens kompisar kom och var så här orangefärgade. Lite, mm. fläckvis. Ja. Och jag tänkte dela med mig av tre gyllene regler för att lyckas. med brun-utan-solen. för jag tycker precis som du säger till att Det är jättebra idé att fuska sig brun, mm. men man får inte fuska med grundarbetet. Nej. Så det första, eller den första gyllene regeln det är grundarbetet. och det Jag alltid om. Lite tråkigt. Och när jag pratar om det så menar jag piling och återfuktning. Mm. För det som händer, och det du har lite i ditt minne, från hur man såg ut för, det är att man inte gjorde innan, Då fastnar brun solen på de lite så här torra, ojämna partierna på huden. Så först gör man det. Först gör man peeling, mm. och Sen så återfuktar man med body lotion eller sin vanliga hudkräm. Mm. Och sen går man på med en brun sol mm. Så den andra gyllene regeln det handlar om eh, appliceringsteknik. Mm. Och det är jätteviktigt. Så När man applicerar, Om vi tänker ansiktet... Ja. Eller, ska vi inte... Vi kan ta armen. Vänta, först mm. vill jag bara visa... Jag har alltså gjort brun utan sol i går. Det syns inte jättemycket. Ja, jag tycker att Det syns lite. grann. Det kanske är mm. svårt att komma fram i bilden, men man ser att du absolut har... Eh, mm. Lite på, grann här jag jag gjort. Ja. Och jag har gjort. En här och en annan här som vi kan prata om sen. Mm. Och sen så har jag gjort det klassiska misstaget. Nu ska vi se om ni får in en bild på min lilla hand där. Du, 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 du. Ser ni? Mm. Ett vitt streck. Ja. Det är som om man inte vill se ut i pannan liksom. Så, precis. Nu kan du fortsätta. Ja. Vi börjar med armen då men jag får mm. låna din arm. När man applicerar så ska man börja, man tänker på kroppen så börjar man mitt på det partiet. parti. Så vi ser att du ska göra din arm. Mm. Då börjar man inte här ute i handen. Eller här vid armbågarna, för där vill man bara ha det lite utfejdat. Mm. Så man börjar applicera i mitten och applicerar upp och sen applicerar ner. Mm. Och så tar man överarmen, upp och sen så ner. Man måste vara jätteförsiktig både vid händer, vid armbågar, fotknölar. Eh, alla sådana här ändar och där man kan lätt bli lite ojämnt. Mm. Så man börjar alltid i mitten. Och i ansiktet då, då kan man tänka på, jag brukar kalla det för trean. Mm. Och det är samma sak som man applicerar eh, solpuder. Så börjar man så, ner på kinden och ner längs käkbenen mot hakan. Sen måste man självklart ta några svep över hela. Mm. Men det blir väldigt fult om man får för mycket mellan ögonbrynen eller eh, över läppen. Mm. Men om, man då råkar fått, om man har gjort fel, helt ja. enkelt, eller det som det blev så där, kan man reparera den olyckan? Då? då kan man gå på med lite peeling efteråt, okay. så kan man lösa upp det, lite grann. Så det, det. är inte hela världen. Men för att undvika att det ska bli fel så är den tredje gyllen i regeln mm. att sudda. Och det är något som många glömmer. och det är faktiskt superviktigt. Man tar bara en, en, Kleenex, en Kleenex eller ett mjukt papper, torrt papper och så går man på i alla eh, liksom kanter och suddar mm. lätt. Även så där runt läpparna, vid ögonbrynen. Många som färgar sina bryn... Mm. Om man får brun utan sol på ett färgat bryn, då blir det alldeles missfärgat undertill. Där är det jätteviktigt att sudda. Mm. Och samma sak vid knäskålarna och eh, fotknölarna. Mm. Det kan man också ha. Och sen så har man inte det så är det är jätteviktigt då att tvätta efteråt. Och om man gör som du, du förmodligen tvättade till det och så har det runnit så här. Ja, precis. Det ja. tror jag var exakt det som hände ja. där. Och då Faktor. gör man så att man går efter lite och suddar. För att om du tvättar handen efteråt så kommer det bli kanter så då får du gå och sudda lite så här. Mm. Jag kan nä känna nu i efterhand. Jag pilade inte innan här. Ja, du fuskade lite. <laughs> Nej, jag <gjorde> ja. <laughs> För jag gjorde faktiskt. in när vi fråga frågan. Det här, det känns som att det här är en produkt som riktar sig främst till tjejer i alla fall. I alla ja. fall enligt mm. min lite halvtångssynta mm. erfarenhet. Mm. Men det här är väl någonting för killar också? Det är det absolut. Ja. Det är verkligen en unisexprodukt. Och, eh, jag tycker nog Titta. att, eh, mm. att eh, det är fler och fler män som provar. <coughs> men du jag måste bara fråga mm. så här. Män har ju ofta, inte alltid, men ofta lite mer hår på mm. sin kropp mm. än vad kvinnor har. Och här såg jag när Jesper testade en av dina brun utan solprodukter mm. så blev det som små blipp. Håret. Ja. Mm. Och alltså det är för att dels när du provade det där. Ja, du hade ju inte gjort steg pilingen Det hade jag Peelingen och återfuktningen. Ja. Alltså det är a du kan köpa, lägga hur mycket pengar som helst på en brunt av sol mm. men gör du inte grundarbetet då kommer inte resultatet bli bra. Ja. Det här var de två som jag testade. Vi måste börja avrunda ja. här. a bottle från någonting som heter Maria Åkerberg testade mm. jag på den här armen. Den blev lite mer... Lite mer gul. Passar bra för en skandinavisk ljushud. Exakt. Det var det, det du, du sa till mig, ja, precis. Mm. Och Fawkes Tan Face uh, Bare Minerals testade jag på höger arm. Som blev lite mörkbrunare. Mm. Passar lite bra på en gyllene. halvbrasse. Ja. Mm. Och det som är bra med de här två, de här ger jag, det är mina favoriter. Mm. Absolut. Det är att de är de som är bäst i doft. För vi vet den här klassiska bruntansoldoften. Ja. soldoften. Ja. Mm. Tan i en botten doftar lite citrongräs. Mm. Och Fawkes Tan lite bittermandel eller lite mandelkupp som jag tycker Ja, men gå, in, gå in på tv4.se mm. eller skinsitter.se ja. om man känner för det. Läs lite mer om produkterna i detalj. Nu har mm. vi i alla fall berättat om de stora dragen. Och så glöm inte Pila. Nej, det har vi ju lärt oss och ja. det Precis. står härliga till. Ja. Jaha. Tack så mycket Annika. Tack snälla. Ja.